Välkommen till gudstjänst från Bengtsfors missionsförsamling. Idag har vi tagit turen ut på sjön och vi är i närheten av Vårvik kyrka som du kanske ska få ett glimt av i löpet av denna gudstjänsten. Vi ska i hvert fall önska dig välkommen ombord till denna gudstjänsten. Och så får du vara med därifrån du är och så ber vi en bön om att Gud ska välsigna denna stund för oss. Jesus, vi bara tackar och prisar dig för att du är med oss alla dagar in till tidens slut. Tack för att du är med oss nu på denna gudstjänsten och vi ber bara om att du välsignar den och gör den till en gudstjänst till din ära. Vi lägger allt i dina allsmäktiga händer i Jesu namn. Amen. Jag vet inte om du tycker det blir lite tråkigt och ja, ensformigt att vi ska predika om den samma tema och rubriken varenda söndag, söndag efter söndag. Men jag kommer till att predika om var inte rädd också idag. Idag så ska vi läsa någon vers ifrån Josua-boken, kapitel 24 och vers 14 till 24. Men jag tänker att vi ska ta det ganska sånt pö om pö och läsa ett par vers och så ska vi gå igenom det och se vad är det som egentligen står här. Men vi börjar med att be tillsammans. Jesus, tack för att vi kan få lov till att läsa ditt ord. Tack för att du uppenbarar det för oss till liv och tröst och hjälp på vägen framöver. Vi ber om din välsignelse över denna andagsstund och vi lägger allt i dina allsmäktiga händer. I Jesu namn. Amen. Kapitel 23 och 24 i Josua-boken, det är Josuas avskedstal, kan vi säga. Och många vill säga att kapitel 23 det är den första avskedstalet och kapitel 24 är det andra. Idag är vi alltså inne i det andra avskedstalet före Josua ska dö.
Och här kommer han med en egen bekännelse. Och vi läser i vers 14 och 15. Så frukta nu Herren och tjäna honom helhjärtat och i sanning. Gör er av med de gudar som era fäder tjänade på andra sidan floden och i Egypten och tjäna Herren. Men om ni inte vill tjäna Herren så välj idag vem ni vill tjäna. Antingen de gudar som era fäder tjänade på andra sidan floden eller de gudar som dyrkas av amoréerna i vilkes land ni bor. Men jag och mitt hus, vi vill tjäna Herren. Det är egentligen ganska klart tale som Josua har kommit med till Israels folk och till judarna. Ni måste välja. Ni måste välja om ni vill be till de gudarna som ni har bett till. Alla dessa avgudarna som ni har. Och som ni har haft med er genom hela livet och på många måter. Och kommit till och från. Ni får välja. Väljer ni dem eller väljer ni den Gud som har fört er ut till frihet? Han som har skapat himmel och jord. Han som har gett er ett samlat er som ett folk. Han som ger er ett land. Han som har lovat att vara med er. Han som har fört er genom örknen, ut av fångenskapet i Egypten och till frihet. Josua han förmanar dem och uppmanar dem till att göra ett val. Och det valet var kanske inte så enkelt kunde vi tro för många. Men för Josua så har han själv en bekännelse att komma med överfor sitt folk. För han säger, men jag och mitt hus, vi vill tjäna Herren. Han är ingen tvivel om vad han vill göra. Han vill tjäna Herren, han och hela hans hus. Josua har bestämt sig. Josua har bestämt sig för att jag vill tjäna Herren. Jag vill följa Herren med mitt liv. Kanske inte så konstigt skulle vi säga, med en som har följt Herren ett långt liv. Nu var han på avslutet av livet, så får han låta än en gång att komma med en bekännelse till sitt folk och en uppmaning till sitt folk. Det folk som han har vandrat med och som han älskar. Och få lov till att ge dem av sin kärlek, av Guds kärlek. Och förmedla en frihet som bara Gud kan ge. Folket de kommer med en trosbekännelse. Och denna trosbekännelsen, den inledes av en försakelse. För det är ofta så att när vi bekänner en tro på någonting, så måste vi försaka någonting annat. Och så var det också för judarna och för Israels folket. Vers 16 så står det. Då svarade folket, aldrig att vi skulle överge Herren och tjäna andra gudar. För Herren är vår Gud. Han är den som har fört oss ut och våra fäder ut ur Egyptens land, ur träldomshuset. Han har gjort dessa stora under inför våra ögon och bevarat oss hela den väg vi har vandrat och bland alla det folk vilkas land vi har dragit igenom. Herren har jagat iväg alla dessa folk för oss, också amoréerna som bodde i landet. Vi vill också tjäna Herren, för han är vår Gud. Det måste ha varit en uppmuntring för Josua som är på sitt sista och ska komma med denna avskedstalen till folket och bli mött av denna responsen från folket själv om att vi vill tjäna Herren. Vi vill tjäna Herren, vi också, som du gör det, som ditt hus gör det. Vi vill följa Gud, vi vill följa Gud som har fört oss ut ifrån fångenskap i Egypten och gett oss frihet och gett oss ett nytt land, ett löfte om ett nytt land. Vi vill följa honom. Hur lätt är inte att komma med en bekännelse när ting är bra? Jag tänker det. Alltså, vi har upplevt väckelsestider både i Norge och Sverige och över hela världen. Och många människor de har blivit i ill och brann alltså. Och verkligen gett sig sitt liv till Jesus och de har ropat ut och bekänt och bekännelsen den sitter lätt alltså. Och så försvinner det när vardagen kommer och så blir det något helt annat. Och jag tänker på Josua som sitter här alltså framför folket sitt. Han är i färd med att avsluta, eller livet är i färd med att ebba ut. Och han vet att hans sista tid är kommit och han vill ge någonting gott och viktigt till dem.
Men likevel så forstår han det at det er så lett å ha en høy bekjennelse når stemningen og atmosfæren er der. Så vet du hva Joshua han gjør? Han kommer nesten med en varning til dem, og så sier han, Joshua sa det til folket, «Ni kan ikke tjene Herren, for han er en helig Gud. Han er en nitisk Gud, og han kommer inte att tolerera era övertredelser och era synder. Om ni överger Herren och tjänar främmande guder, kommer han att vända sig bort och låta det gå illa och förgöra er efter att förut ha gjort er gott.» Det här är liksom brutalt. Hvor ble det av evangelisten liksom nu? Hvor ble det av denne samlende Joshua som verkligen skulle lede folket in till Herren? Plötsligt så säger han till att dere behöver inte göra det. Dere kan inte göra det dere. För det vill inte gå. Men självransakelsen och kännedom till sitt folk, den leder Joshua till en ödmjukhet där han vill sätta hjärten i brand för det som verkligen betyder någonting, för att höra till Guds rike och höra Gud till och följa efter honom. Utan mig kan ni ingenting göra, står det i Johannes 15 och vers 5. Och det är det som Joshua här vill säga. Utan Gud kan ni ingenting göra. Och vad får han till svar? Jo, folkets ödmjuka svar tillbaka till Joshua är, nej, vi vill tjäna Herren, står det i vers 21. De har verkligen bestämt sig. Nu är det inte bara på låtsas längre, men nu är det allvar. Vi vill tjäna Herren, säger folket. För andra gången. Det måste vara frigörande både för folket och för Joshua. Och få lov till att känna den glädjen och viljen efter att ge sitt liv helt och fullt till Gud, vår far i himlen. Och jag tror att detta bilde det manar oss in till en kallelse och ett möte med Gud också idag. Snick vi i dagens samhälle. Joshua han utmanar dem ännu en gång och så säger han, ni är ju själva vittne mot er att ni har valt Herren för att tjäna honom. Det är som om Joshua säger att det att tro på Gud, det är inte bara en privat sak. Det är någonting du ska bekänna överför de runt dig. Här var det mycket folk tillsammans och de fick bekänna det för varandra. Och de var själva vittne om att de hade gjort det. Det var inte bara något på låtsas. Detta här var allvar. Detta här var verkligt. Detta här var hoppfullt. För här kunde de vända sitt blick mot Herren, mot Gud i himlen. Omvändelsen den får konsekvenser. Och Joshua han säger någonting om det i vers 23. Gör er då av med de främmande gudar som ni har bland er och vänd era hjärtan till Herren Israels Gud. Jag vet inte vilka konsekvenser din tro på Gud har fått. Eller vilka konsekvenser det ville få för dig hvis du väljer att tro på Gud. Jag vet att i vårt samhälle och i vår materialistiska och sekulära samhälle så är det väldigt lätt för att vi inte bryr oss så mycket om det. Gud är en vi tar fram när vi går i kyrka på söndag eller när vi sätter på och lyssnar på en digital gudstjänst på YouTube eller på hemsidan till Bengtsfors Missionskyrka. Men annars, hur är det då med Gud? Får Gud vara med och prägla dig och fylla dig och leda dig i ditt liv, i din vardag? Det är något av det som Joshua, ledaren för judarna och Israels folke, vill förmedla. Omvändelsen får konsekvenser och i Efesierbrevet kapitel 4 och vers 15 så står det, nej, vi ska hålla fast vid sanningen i kärlek och på alla sätt växa upp till honom som är huvudet Kristus. Och det ska vi få lov till att tro på och det ska vi få lov till att vila i, att Kristus han är huvudet vårt. Han är den vi kan få lov till att komma till. Han kan vi få lov till att vila hos och han kan vi få lov till att ge allt till. Så kommer den tredje bekännelsen. Herren, vår Gud, vill vi tjäna och hans röst vill vi lyda. Jag tycker detta är en fantastisk berättelse ifrån det gamla testamentet om judarna, om Israels folke, om Joshua som får lov till att komma med denna bekännelsen.
och få lov till att leda sitt folk. Jag och mitt hus, vi vill följa Jesus. Jag och mitt hus, vi vill följa Herren. Jag och mitt hus, vi har valt att gå den vägen som Jesus har bett oss om att gå. Guds väg med våra liv. Vi har kommit hit i vår gudstjänst att vi ska be lite tillsammans. Vi ska be för de bönämner som du har skickat in på vår hemsida. Du kan gå in på bengtsforsmissionskyrka.se. Där under kontakt så finner du en formulär, där en rubrik där du står förbön. Och där kan du skicka in ett förbönsämne helt anonymt. Du behöver inte skriva vem du är. Eller du kan också skicka in en fråga eller en kommentar och tillbakemelding på dessa gudstjänsterna som vi har eller något annat som du har att tänka på. Men och en del har varit inom vår kyrka också den här veckan, eller några i vart fall, som har skrivit bönelapper och lagt i bönekrukan. Någon har varit och tänt ljus i böne eller i ljusbäraren vår, och vi ska ta med och be för dessa bönämnen och i slutet eller mot slutet i denna gudstjänsten. Kära Jesus, vi bara tackar dig för att vi kan få komma till dig med allt. Tack för att du hör vår bön. Tack för att du ser oss var och en, vad vi kämpar med, vad vi sliter och strävar med. Och du ser alla som bär på ångest och oro i denna tiden. Jesus, jag bara tackar och prisar dig för att du är en vi kan få räkna med. En som är en tröstens Gud och som hjälper oss och visar oss av din nåd och din kärlek på nytt och på nytt och på nytt igen. Kära Jesus, så ser du bönämnen som har kommit in på hemsidan och i bönekrukan och de tända böneljusen. Och du ser de bönämnen som de som sitter och ser på detta här idag har med sig. Kära Jesus, tack för att vi kan i gemenskap få lyfta det upp till dig. Och vi låter det bara vara stille lite så kan du få nämna dina bönämnen.
man är ute på båt så ska man ha en räddningsväst på sig. Och jag har på mig räddningsväst idag för att jag önskar att vara med och vara säker och trygg när jag är på båten. Och idag så har vi hört om Joshua som fick lov till att berätta om Guds räddningsdress till folket. Guds räddningsväst till judarna och till Israels folket. De fick lov att ta på sig Guds räddningsväst. Och den räddningsvästen, den har vi också fått lov till att förmedla till dig den här gudstjänsten genom sången och musiken och genom predikan. Yes, och nu ber vi bara om att du ska ta emot detta och tro på det. Och om du vill så hör gärna av dig, antingen på vår hemsida eller du ringer oss eller hur du gör det. Du finner all information på bengtsforsmissionskyrka.se. Så hör vi gärna av dig. Och må Gud välsigna dig så du kan få lov till att leva ett rikt liv i samband med Jesus. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och ger dig sin frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen.